Jag går vidare till Maja här, för att nu har vi pratat tomater och i det här köket så lagar vi mat lite ut efter, att ja, våren har inte riktigt bestämt sig än. Nej. Hur tänker man då när, kring någonting som passar till maten? Ja, jag tänkte att jag skulle gå in lite på det här temat, just vad dricker vi vintermässigt och vad dricker vi till våren? För att nu, även om det är väldigt bistra tider, så börjar i alla fall solen komma fram, så vi får ju en liten ljuskänsla där. Och faktiskt så har vi ju ett dryckesmönster. Jag ska väl säga till att börja med att jag förespråkar ju att vi dricker de flesta dryckerna året om, och det gör vi. Men vi har några typer av drycker som vi gärna liksom faller till lite för våren. Så jag tänker, jag har tagit med mig också, för att göra det här som en skola, två stycken druvsorter vi ska prata om. Mm. Och visa hur olika de kan bli beroende på hur vi gör vinet. Och vilka druvor är det? Vi har en druvsort som heter Chardonnay, som jag tror att de flesta kanske känner till om man kan lite om vin. Det är en väldigt stor internationell druvsort. Och sen har vi en druva som då heter Grenache. Och så har jag med mig ett vårvin och ett vintervin då, lite från båda druvorna. Vad spännande. Så vi låter oss börja med Chardonnay då. Mm. Chardonnay är en grön druvsort. Det här är en av de absolut största druvsorter vi har. Den tampas bland gröna druvsorter om första och andra plats tillsammans med en druva som heter Argen, som inte är lika känd, som är mest en kvantitetsdruva. Ja, Chardonnay, den känner nog alla till, tror jag. Ja, det är en av de absolut mest kända druvor vi har. Och vi gör både ganska enkla viner på Chardonnay och vi kan göra några av de absolut dyraste vinerna vi har på Chardonnay. Och det är en druvsort som i sig är ganska neutral. Så om man inte gör så mycket mer utan gör bara ett enkelt vin, då doftar och smakar den inte så himla mycket. Men däremot om vi jobbar till exempel då med fat, som det första vinet som jag har med mig här, då får den liksom så här, här är ju ett fat då, som jag tagit med mig väldigt demonstrativt. Men sen då får den också, nu när vi har varit i Sydafrika, nej tyvärr, det har tagit slut. Ja. Så kan det gå. Nej, men det här vinet kommer också då från Sydafrika. Du får gärna prova. Mm. Och då kommer det ett varmare klimat. Vi får mer av den här exotiska frukten som ananas och mango. Sen från fatet kan vi få lite kokostoner och smörkål och även vanilj. Så det blir ett väldigt smakrikt vin. Mm. Och det dricker vi oftast lite hellre på vintern. Det här funkar ju som sagt jättebra på sommaren också. Absolut. Men det är mer smak. Och sen så också när det är så här varmt, då blir ju alkoholen lite högre. Och det är också en smakbärare i sig. Och normalt sett så dricker vi också viner med lite mer alkohol på vintern. Kanske just för att det är kallt och alkohol har en värmande effekt. Och sen så ofta så sitter vi, vill ha ganska mycket smak. Vi äter varmare mat, vi äter smakrikare mat ofta på vintern. Och behöver vi drycker som matchar det helt enkelt. Ja, det var ju väldigt fin smak på den. Ja, den är väldigt, väldigt trevlig tycker jag. Och sen då vin nummer två, och det här är ju också, jag menar, vinterdryck, nyår, champagne. Så att absolut kan vi ju dricka det här på vintern. Men just med mousserande vin och bubblor, det kopplar vi ändå till att sitta i solen och dricka ett bubbligt vin. Och här har jag då med mig champagne. Och i champagne jobbar vi med tre druvsorter där Chardonnay är en av dem. Och det här är då 100% gjort på Chardonnay, just det här vinet. Och det kan man se på etiketten genom att det står Blanc de Blanc. Alltså blanc betyder vit på franska, så det betyder vit från vit. Vilket betyder ett vitt vin gjort på vita druvor. Och Chardonnay är den enda druvsorten i champagne som är vit. De andra är faktiskt blåa, fast vi gör ett vitt vin på dem. Mm. Och här får vi ju då en helt annan typ av Chardonnay jämfört med den du provade. Verkligen. Och även jag har demonstrerat här då med liksom, här är mer citrus, äpple. Lite rostat bröd får vi för att den har legat på gästfällning. Men annars är det en väldigt krispig smak, hög syra, med mycket, mycket liksom lättare frukt jämfört med den här exotiska, lite tyngre frukten i första vinet. Jättefin smak. Ibland när man får champagne så får man så här lite för kall, kan jag tycka. Ja, och det kan jag tycka också, att en del bubbliga viner ska man servera väldigt svalt. Och anledningen att vi säger att bubbligt vin eller mousserande vin då ska serveras så svalt är för att ju kallare vi har det, ju lättare binder sig koldioxid till vinet. Så vi behåller bubblorna om det är svalt. Mm. Så man brukar säga teoretiskt att det ska vara mellan 6-8 grader. Mm. Men jag tycker också, precis som du, att smaken på champagne döljer vi vid den temperaturen. Så det här ska upp typ till 10 grader tycker jag i alla fall, för att vi ska få smaken. Och det är okej att vi offrar lite bubblor. Det finns så mycket bubblor i vinet. Jag gör mig skyldig till det här själv också, ska jag säga. Så att det, man kan tänka i allmänhet, tycker jag, om man tänker vita viner. Ställ in dem i kylen och så tar man ut dem 30 minuter innan man ska dricka dem. Mm. Då brukar de få en ganska bra temperatur. Så det kan du ha som ett litet tips. Bra tips. Men då ska man ju komma ihåg det och inte vara törstig på en gång när man tar ut det också. Så det kan vara svårt.
Druvsort nummer två då, då går vi till en blå druvsort som är Grenache istället. Och Grenache är en druva som är ganska svår att jobba. Också en av de vanligare druvsorterna vi har. Går vi till Spanien heter den här druvan Garnacha. Mm. Och det är alltså samma druvsort och det är en av Spaniens vanligaste druvor också. Men i Frankrike och i den största delen av världen annars kallar vi den Grenache. Och den här druvan är inte riktigt lika känd för att den ofta blandas med andra druvsorter. Så att, till exempel då det här röda vinet. Här är vi i Rhondalen i Frankrike. Och ett väldigt känt område här är till exempel Châteauneuf-du-Pape. Det är många som känner till och där är Grenache en stor del. Men det här är ett vanligt Côte d'Or-vin då, så lite enklare, bättre pris. Och här får vi då den här, den är ofta blandad med Syrah och Mourvèdre och sen så. Men den största delen i det här vinet är då Grenache. Mm. Och Grenache i sig, om vi hade gjort den ensam, ja, men då är den lite lättare i stilen som druva. Ganska ljus i färgen, mycket jordgubbstoner. Men när vi blandar den så får den ofta, beroende på såklart vad vi blandar med. Men då har jag demonstrerat lite här då, med mycket toner av peppar. Det är väldigt typiskt Grenache. Plommon, björnbär, lite charktoner och lakrits. Så det här är ju väldigt klassiskt, lite så här vintervin framför brasan hemma. Mustigt och gott. När vi har de här långkoken och grytor och sånt, då jobbar vi med den här typen av Grenache. Och Grenache är också en druva som kan vara svår för att när det är varmt blir det väldigt mycket alkohol i den. Och det vill vi ofta kanske inte ha så mycket. Men när vi blandar den så här då, så kommer vi upp i kanske lite mer lagom. Men det är ju ändå 14% i det här vinet. Mm. Jag gillar det pedagogiska att ha det här med lite lakrits framför också, så att man ska verkligen påminna om lakritstonerna. Ni kommer inte undan här. Men bara för att jag såg, då, såg det så kände jag dem också, så att, ja. Det var ingen dålig påminnelse. Och egentligen så är det när man liksom, när vi sommelierer pratar om alla de här dofterna som kan vara svårt när man sitter hemma och provar. Man ska ju tänka på att allting doftar först vin, mm. men sen hittar man de här tonerna i jämförelse. Så det är bara att hemma och öva helt enkelt. Men då kan man titta lite på vad andra säger så kan man få därifrån. Grenache då, görs också jättemycket rosévin på. Det är också här en av de vanligaste druvorna vi jobbar med rosévinsmässigt. Det är ju ett vårtecken för många också, det här det med att det. Man tar ett glas rosé. Det är det. Och varför dricker man rosé på sommaren då? Jo, men anledningen är ofta för att vi vill ha ett vin till mat, men vi vill att det ska serveras svalt och vara ganska lätt. Och här får vi ju lite mer smak än ett vanligt vitt vin normalt sett, mm. för vi gör ändå på blå druvor. Så lite mer smak i vinet, men sen så har vi ju också på grund av att kanske rosé då serveras mycket på sommaren från början, så kopplar ju vi det till sommar nu också. Så bara ta fram ett glas rosé som nu, om solen är ute idag så tar man fram rosé, då får man sommarkänslor. För vi har emotionellt kopplat det här vinet till det. Även om det går lika bra att dricka på vintern. Mm. Så här är också en blandning. Vi är i Provence i Frankrike, så det är liksom strax under då Rhondalen och vi jobbar med egentligen samma druvor här. Men här låter vi skalen då på druvorna där färgen ligger bara vara med en liten stund, så vi får inte alls lika mycket smak. Vi låter druvorna inte mogna lika länge, så alkoholen är lite lägre, runt 12%, högre syra, fräschare, lättare. Så också ganska svårt att tänka att det här är samma druvsort. Ja. Men det är ändå så olika viner. Mm. Och här hittar vi ju då, som vi ser, mycket bär istället. Mycket jordgubb, hallon, granatäpple och lite örter brukar man hitta i de här vinerna också. Rosé då, vilken temperatur ska man servera det i, tycker du? Ja, lite beroende också här på vilken rosé. Nu har vi ju ett väldigt ljust här som är klassiskt Provence. Mm. Men går vi in på då Spanien där vi gör lite mörka roséer, ofta på samma druva Garnacha då, då kanske man ska servera dem... Jag skulle säga ungefär som ett vitt vin, men inte, alltså mellan 10-12 grader någonstans skulle jag servera, så vi ändå får fram smaken. Men har vi ett vin som har lite för låg syra och vill höja syran i vinet och får det kännas lite friskare, då kan vi kyla det. Så lite beroende på kvalitet. Så ska man säkra in den här tiden att det är både liksom vinter och lite vår, då är det alla de här som gäller. Ja, det kan man kan dricka alla när som helst, självklart. Men annars så tycker jag då de två första vinerna är lite mer vinterbaserade och de två andra vinerna i då druvsammansättningen är lite vårigare känsla. Det är så roligt med dina skolor, Maja, för jag känner verkligen att man lär sig någonting. Jag tror att både för mig och för många tittarna är det här ett så här område som man, liksom, man har talat om. Man kan det inte riktigt, men tror jag man vet lite mer. Tack snälla tack för att du var med. Det är ju